Så jag ser ut på balkongen här. Jobbigt att gå hela den där vägen från vardagsrummet. Ta och ringa till Kjell också. Steffe! 40 kilo blodpudding i en enda hög. Oh, oh. Du kaxig eller? Jag är trött. Torto och hästar, det var jag brinner för. Nu sitter du! Sitt nu! Ska vara ute och titta på loppet. Vilken himla känsla. Peter, min gode man. Han är hemlig agent. Perfekt, hockeytränarpolon sitter som den ska. Alla här inne tror att jag är hockeytränare, vilket de ska tro också. Personal, jag tar en pastameny och mikrar pastan extra länge så att den blir stenhård i kanterna. Så vill jag extra is till läsken också. Jag älskar is för att jag är hockeytränare. Hockeytränare is, ja, ni fattar. Jag är galen ibland, nej det är jag inte. Är jag det eller är jag inte? Jag vet inte.